Idag har vi med oss Cortus Energys VD Håkan Sigfridsson. Varmt välkommen Håkan. Tack så jättemycket. Kan du börja med att berätta vad ni på Cortus Energy gör för någonting? Ja, vi är ett utvecklingsbolag som då utvecklar och producerar grön energigas att ersätta dagens fossila alternativ. Och det gör vi egentligen genom en patenterad förgasningsprocess som heter Woodroll, där vi använder restprodukter från skogen som bränsle och förädlar det vidare genom förgasning till grön energigas, som i sin tur sedan kan förädlas vidare då till exempel grön diesel, grön metanol, vätgas eller biokol för framställning av fossilfritt stål. Och vi har då en första kommersiell 6 megawatts anläggning i Höganäs hos Höganäs Sweden AB. Kan du berätta lite kort om dig själv och din roll som VD? Ja, jag började på Cortus 2017 och tillträdde som VD i januari 2019. Före det så hade jag 30 år på Saab AB, alltså försvarskoncernen Saab, i olika seniora positioner. Jag bor i Höganäs, gift med Anna och har en styvson som heter Anton som är 17 år. Det är väl lite kort om min bakgrund. Vidare här så är ju klimatet en väldigt aktuell fråga idag. Hur ser ni på framtiden där? Ja, klimatfrågan blir allt mer central. Det politiska trycket om snabbare omställning mot ett grönare samhälle intensifieras. Det nya vätgassamhället är på väg att ersätta olja och andra fossila alternativ. Det betyder för ett bolag som Cortus att inflödet av förfrågningar har ökat dramatiskt under de sista 6 månaderna, som i sin tur påskyndar en snabbare kommersialisering av bolaget. Så vi står verkligen liksom i startgroparna nu för att ha nästa kliv ut i världen. Hur tror du att Rysslands invasion av Ukraina påverkar gasmarknaden Cortus är verksamma inom? Ja, Rysslands krig mot Ukraina påverkar i sig världen och vår marknad genom en ökad osäkerhet när det gäller bland annat framtida investeringar. Att strypa gasleveranserna till Europa ökar den osäkerheten ytterligare, men samtidigt påskyndar de gröna alternativen som måste kompensera uteblivna naturgasleveranser. Där kommer vi in med vår teknik och våra produkter. Kan du utveckla kring de olika projekt och partnerskap som Cortus under året har ingått? Ja, under 2022 så har vi tecknat avtal med ett tyskt företag som heter Blueflux. Där har vi startat upp ingenjörsarbete för att leverera under 2023 i april och i juli 2 stycken förgasningskroppar. En på 0,5 megawatt och en på 6 megawatt som i sin tur ska användas, våran gas då, som ska användas för att ta fram vätgas. Och där är vi mitt uppe i ingenjörsarbetet just nu. Vidare då så jobbar vi med ett norskt företag som heter Biojet som till hälften ägs då utav Exxon. Och där handlar det om att vår teknik ställs mot annan beprövad teknik där vår syngas i sin tur ska kunna användas då för framställning av grön diesel. Så där är vi också i slutet på det ingenjörsarbete som sen ska ligga till grund för de beslut som Biojet kommer att fatta för fortsatt arbete. Och där är potentialen 120 megawatt. Alltså det är ju 6 stycken 20 megawattsanläggningar. Så det är för oss väldigt, väldigt betydelsefullt. Så har vi vidare ett norskt företag som heter Global Green. Och där tar vi fram en 6 megawatts ingenjörsstudie. Vi har offererat den nu och det ska sedan då förädlas vidare till grön metanol för shippingindustrin. Och det är totalt sett då 46 megawatt. Så en 6 megawattsanläggning och 2 20 megawattsanläggningar. Sen har vi ett projekt på Irland där vi har lämnat en offert på en ingenjörsstudie för en 6 megawattsanläggning som ska producera biogas, alltså
RNG, Renewable Gas, att ersätta naturgas då. Och sen vidare då i Frankrike 40 megawatt när det gäller värme- och elleveranser, det man kallar för combined heat and power. Så vid sidan av det då så har vi ett, som jag sa tidigare då, ett stort inflöde utav förfrågningar, så att vi är väldigt, väldigt positiva till utvecklingen. Sen jobbar vi också i nära samarbete med stålindustrin för att ta fram ett fossilfritt alternativ då för tillverkning av stål baserat på vår teknik. Så det är väl i ett koncentrat hur läget ser ut på marknaden just nu. Vad kommer emissionslikviden från den pågående kapitalanskaffningen att användas till? Ja, den kommer att användas i första hand då för att förstärka rörelsekapitalet, alltså den dagliga driften. Men också utveckling av organisationen och det vi behöver göra då för att kommersialisera oss och kunna ta de här stegen ut på marknaden med både ny teknik då och leveranser. Vi har ett mindre brygglån som vi kommer att betala tillbaka, och sen kommer vi att lägga ytterligare pengar på utveckling utav produkter som våra kunder efterfrågar. Så att det är väl i stort sett hur vi kommer att använda de medel som vi får in. Avslutningsvis här, varför ska man investera i Cortis Energy? Ja, vi har en världsledande teknik i just den här woodroll-tekniken som är våran liksom energigas, har en enorm potential att bli basen för nya fossilfria produkter. Det tillsammans då med höga el- och naturgaspriser med tillhörande utsläppsrätter samt lägre priser på köp av det bränsle vi behöver ökar vår lönsamhet i förhållande till konkurrenterna dramatiskt. Samt skulle jag vilja säga en värdemässigt lågvärderad aktie med stor potential att växa. Så det är väl de delarna som jag ser ligger till grund för varför man ska satsa på det här fantastiska bolaget. Stort tack Håkan för att du tog dig tid att prata med oss idag, och all lycka framöver. Tack så jättemycket.